Yes, idag tänkte jag att vi skulle fortsätta nöta 50-50 grinds och verkligen få till ordentligt. Men jag känner att jag skulle vilja ha en bättre yta än här hemma på trallen. Känns inte direkt optimalt. Så jag tänkte att jag skulle åka ner till skateparken, ta med min, slänga in min box i bilen och åka ner dit. Men jag tänkte inte att vi skulle vara i parken. Utan jag har upptäckt en liten yta bredvid parken som är en perfekt flat ground yta. Så jag tänkte jag skulle släppa med boxen dit och öva där. Så det ska vi göra nu. Perfekt yta, lagom stor, fin asfalt, ligger i skymundan. Ingen annan här. Börja med att värma upp lite flat ground. Helt slut nu. Dags att börja öva på den där 50-50 grinds nu. Fick lite besök mitt i alltihopa. Två grabbar som ville skata lite. Frågade om de fick köra lite på boxen testa. Ja, kul. Batteri håller på att ta slut. Jag är trött.
Jag börjar bli förbannad. Ja, det kanske inte kommer närmare än så här då. Kanske inte varit så rolig video den här gången, men ja. Yes.